Hej och välkomna till Sundhult, eller inte alls Sundhult. Vi är i Göteborg idag. För här pågår Icar Expo, Nordens största mässa för elbilar och solceller. Och jag tänkte låta er hänga med in och få några intervjuer och så och se vad som händer här inne. Häng på! Jag heter Thomas Ren och jag jobbar som säljare för Regent Motorcycles. Det är ett motorcykelbolag som byggs i Anneberg utanför Kungsbacka. Och vi bygger en väldigt modern elmotorcykel med en klassisk design. Bolaget grundades av Jonathan Åström som var iväg på en liten affärsresa i Kina där han faktiskt tänkte bygga en elmotorcykel. Men när han var där såg han alla vespor och skotrar köra omkring med hubbmotorer. Och hans tanke var att gud vad häftigt att vi har motorcyklar och mopeder som är så tysta. Men varför är alla så himla fula? Så att det gav han idén att göra någonting annat. Så han köpte en hubbmotor, tog med sig den hem till Göteborg och började bygga i sitt garage. Och spola fram 3 år. Här har vi Regent Motorcycles. Så det vi bygger är en handbyggd svensk premium elmotorcykel. Med en tidslös design, med en väldigt, väldigt, väldigt modern utförande i form av hubbmotorn bak i el, alla funktioner där runt omkring. Så tanken är att ha en väldigt modern motorcykel som ser ut som en motorcykel ska göra. Jag heter Erik Nilsson och jobbar på Checkwatt. Vi sysslar med styrning och mätning av olika typer av energiresurser. Så då det vi fokuserar på i dagsläget är styrning av batterisystem. Och det vi gör då är att vi kollar egentligen på vad kan man göra med ett batteri strategiskt just den här timmen. Är det att ladda på batteriet
för att elpriset är billigt och sen ladda ur det när det är dyrt. Är det en lokal styrning som vi vill göra? Eller vill man vara med och stötta elnätet genom att sälja så kallade stödtjänster till Svenska Kraftnät? Så att det finns lite olika strategier och vi jobbar med att få batterier för allt från villa till industriell skala så effektivt som möjligt. Mitt namn är Lukas Lundqvist. Orange där är min bil. En 2019 Model 3 Performance som har gått snart 23 000 mil. Och
Det är många som är skeptiska till e-bilars hållbarhet och driftsäkerhet. Men ska säga, min bil på 23 000 mil har inte haft några problem med varken batterier eller motor. Och jag kör ändå frekvent i Norrlands inland, minus 30, det som inte sägs gå med elbil. Supernöjd med bilen och ja, supernöjd med hela köpet egentligen. Konceptet Tesla-familjen också. Jag heter Helena Manosarido och är styrelsemedlem i den här klubben. Tesla Owners West Sweden. Vi är rikstäckande så att vi går från syd upp till norr. Det jag vill visa idag är en av våra häftiga, coola bilar. Det är den här gröna Roadster. Det här är faktiskt premiären för Tesla. Många kommer och tror att det här är den senaste modellen. Det här är en Tesla Roadster. Sport. 2008 släpptes den. Väldigt unik. Målfiber. Både fram, mitten och bak. Vi släppte ungefär 10 sådana i hela världen. Där är en som är då svenskregistrerad och det är den här. Denna bilen ägs av en av våra medlemmar som bor lite utanför Göteborg. Så den är ju helt privatägd då. 2008 kunde man köpa då den här bilen för cirka lite över 700 000 kronor. Skulle man få för sig att sälja den idag så går man då ut med ett utgångspris på 1,5 minst. Om man nu skulle sälja, nu sitter ju de ägarna väldigt hårt på de här bilarna för de är ju väldigt mycket värde. Så skulle man få många intressenter så kommer ju priset stiga då.
det är ju en early edition, tänkte ändå 2008, renodlad elbil, väldigt ovanligt, det är ingen annan som gjorde det. Det betyder ju också att man tillverkar ett batteri på ett litet annat sätt, så den håller ju bara cirka 15 mil då. Där är inget utrymme fram, så vi pratar ingen frum. Ganska liten plats, batteriet har vi där. Väldigt enkelt, men väldigt coolt.